och väntar bara egentligen på Lennart, huvudrollsinnehavaren, nämligen pokalen som är gjord, formgiven av Anja Nibbler, Kote och tillsammans med smeden Ingemar Eklund. Här kommer Goitom, AIK, svenska mästare 2018. Goitom lämnar över pokalen till Per Karlsson bland andra. Och då händer någonting här. Till Nils-Erik Johansson. Som får på sig kaptensbilden, killen som ofrivilligt tvingades avsluta sin karriär före säsongen. Ja, det är märkbart rörd och tagen Nils-Erik Johansson. Det är han väl värd. Bra gjort Henrik Goitom, snyggt. Historiska band som knyts på mästarläktaren. Pokalen lyfts för AIK. Som firar sitt 12:e SM-guld på det här sättet.